Hej och välkomna! Vi ska ta en kort genomkörare av deriveringsreglerna också. Vi har då tre stycken olika typfunktioner. Y är lika med x upphöjt n, alltså en helt vanlig potensfunktion. När jag deriverar den då, y' så får jag att det är lika med n, alltså den gamla nämnaren, gamla exponenten gånger x upphöjt n minus 1, så jag minskar exponenten ett steg. Så den gamla exponenten och så den nya blir ett mindre. Om jag har en exponentialfunktion med basen e, så e upphöjt till k gånger x, så deriverar det, så y' är lika med k, alltså den här konstanten jag har där, gånger e upphöjt till kx. Så att vi ser att exponentialfunktionen kommer att vara densamma. Den kan jag tänka sig att den här törs jag alltid skriva och sen fundera, ska jag multiplicera något? Jo, men det fanns ett k som jag ska multiplicera med. Och sen har vi då en exponentialfunktion med en annan bas än e. Och den kallar vi a till exempel då. Så a upphöjt till x, när jag deriverar den så får jag y' är lika med ln a. Alltså den naturliga logaritmen av min bas. Men sen kommer jag få a upphöjt till x, alltså samma exponentialfunktion som jag har där. Jag har plockat ut tre exempel som jag tycker är ganska illustrerande hur man kan använda de här för att förstå. Den här första då. 1 genom 4 x upphöjt till 3. Den tänker jag mig att den är lättast att skriva om som en fjärdedel gånger x upphöjt till minus 3. Alltså i och med att x upphöjt till 3 är i nämnaren så kan jag byta ut och skriva minus framför exponenten här. Jag ska derivera den. Så att jag skriver då y'. Är lika med. Ja, jag har en konstant, en fjärdedel. Den är ju bara att multiplicera med. Gånger. Och sen tänker jag, vad händer med den här då? Jo, jag ska multiplicera med den gamla nämnaren minus 3. Gånger x. Och så ska jag minska exponenterna. Så minus 3 blir minus 4. Då har jag minskat den ett steg. Så n upphöjt n minus 1. Ja, då har jag minskat den här från minus 3 till minus 4. Och på något sätt reda ut det här så får jag då minus 3 fjärdedelar x upphöjt till minus 4. Men eftersom jag började med att ha det som ett rationellt uttryck, alltså bråkliknande, så återvänder jag till det. Så minus 3, 4, x upphöjt till 4. Så minustecknet byter ut och sätter den i nämnaren istället. Tittar vi på nästa exempel då. Ja, då har vi roten ur här. Vi gör faktiskt likadant som vi gjorde i det första exemplet. Vi skriver om den här så att minus 5 gånger x upphöjt till en halv. Så roten ur och upphöjt till en halv är precis samma sak. Plus x upphöjt till 2. Vi deriverar. Y' är lika med. Här så kommer jag då få minus 5 gånger den gamla exponenten, en halv, x upphöjt till, och så minska, ett halvt minus 1, det blir minus ett halvt. Plus, och så har jag då den där, x upphöjt till 2, ska ta gånger 2, och så minska exponenten till en etta. Så snygga till det här, så kommer jag få minus 5 delat på 2, så minus 5 halva och jag har ett minustecken där så då kan jag skriva den som roten ur x i nämnaren. För upphöjt till en halv och roten ur är samma sak. Och i och med då har ett minustecken här så kan jag sätta den i nämnaren. Plus och sen har vi då 2x för x upphöjt till 1 är ju bara x. Då har jag deriverat den. Så tänk att ofta är det lätt att skriva om x till upphöjt till en halv. Om man inte har lärt sig det här utan till och det blir ungefär som att rabbla multiplikationstabeller. Vi tar det sista exemplet då. Och då ser vi att vi har en exponentialfunktion här med en annan bas än e. Deriverar den. Y' har en minus 4, den låter jag stå. Jag vet att jag kommer att multiplicera något, men jag tycker att det kan vara bra att komma ihåg att skriva upp funktionen på en gång så att jag har med den x upphöjt till 1,5 upphöjt till x
Så det är alltså samma där som där. Men jag ska multiplicera med något. Jo, ln 1,5. För jag har basen 1,5. Och det här är derivatnamn för den. Och vill man så kan man räkna ut det här på miniräknaren och multiplicera ihop. Men det här är ju då den exakta derivatan. Så jag tycker att man ska lämna den på det sättet. Det var en kort repetition av deriveringsreglerna. Tänk på att om ni har x i nämnaren, skriv om det som minus med samma exponent. Har ni roten ur, skriv upp om det som upphöjt till en halv. För sen kan man då använda den första deriveringsregeln som jag skrivit upp här. Rakt upp och ner. Och sen ofta gå tillbaka. Stod det med x i nämnaren, byt ut minustecknet och sätt x i nämnaren. Stod det med roten ur, gå tillbaka till roten ur. Det var allt för den här gången. Tack och hej!